och välkomna till en ny Galagedrömmarfilm. Vilken i ordningen? Inte en aning längre. Men hur som helst. Det här är byggdag nummer 3. Det stämmer väl? Ja, byggdag nummer 3. Killarna vill inte vara med på bild. Eller vill ni det? Ja, Christian kommer i alla fall. Men Raimo håller sig lite borta. Han håller i kameran. Nej, men vi har fått upp alla väggelement. Vi filmade ingenting igår för alltså det regnade nog så jäkligt och det var inget roligt. Och vi satte ändå så bara väggelement som vi gjorde i första filmen. Men nu är alla uppe och det som vi skulle ha filmat, det var ju när vi skulle sätta upp den här över porten. Vad heter det? Bjälken. Bärbjälken. Den var för jävligt tung att få upp alltså. Vi stod och ryckte och slet och som tur var så hade vi byggställningen att stå på. En stod nere och vi hade massa remmar och fick remma upp den. Och hängade på stegar och lite sånt emellanåt. Det hade ju varit lite roligt att haft på film. Å andra sidan så hade det lite riktigt lång film för det tog ju ett par timmar. Idag så är väl tanken att vi ska kryssmäta garaget och spika hammarband och förhoppningsvis sätta på en eller två takstolar. Eller 8. Det är ingen som vet. Men det är inte så mycket att vänta på. Nu sätter vi igång. Så, ja men då börjar vi då. Men lägg den så här, Raimo. Eller mot kanten så. Ja, jag har den här kanten. Ja, då så. Ja, men kommer du över där? Du är nog pappen som tar i vägen där. Har du prick där? Nej. Han går på brädan där, tror jag. Ja, du skulle ha varit över den. Lägg den på högkant då. Ja, det är... Här ser man hur jävla snett är du. Här uppifrån. Nu är du på den armen. Där är du på. En centimeter. Ja, vi har lyckats dra ihop det här lite hårdare kanske. Ja. Det är väl rätt okej? Okay. Ja, jag tror det med. Den här jävla rackan, den sög ju totalt. Den funkar inte här ute. Det var väldigt svårt att hitta punkten. Så fort man hittar punkten så dog den. Kanske är den för ljussvag. Jag vet inte riktigt vad. Men den funkar inte till det här. Så nu har vi tagit fram ett gammalt heligt måttband i alla fall. Den blir säkert jättebra inomhus för att mäta avstånd med. Men inte här ute. Alltså, rör man den en liten millimeter så försvinner den ju. Punkten alltså. Då är jag på 10,80. Då så mätte den ju 11,37. Ja, för det står där va? Ja, det står här. 10,80. Ganska exakt 10,80. Han kan skilja meter då. Han kanske tog på något annat. Ja, det är svårt att säga. Ja, det här var ju inte bra. 10,79. Det skiljer en centimeter. Ja, det är ju lysande. Nej, det är ju, fan, det går ju inte. Vi får riva och bygga om. Den är lite längre där. Då ska den dras ihop lite så blir det lite längre där. Så vi ska ha ett spännband så. Ja, jag vet inte om ni hörde eller såg någonting utav det vi filmade. Men nu har vi i alla fall konstaterat då. Kryssmåttet är helt åt helskotta. Det skiljer en centimeter. Det är vi ju riktigt nöjda med. Det hade varit kul att gå ner och kolla på ritningen. Både stå att det ska vara på ritningen också. 10,80 och 10,79. Coolt. Ja, men då har vi ju spänt ett spännband tvärs över och så hoppas vi att vi satte på rätt ställe. Så tar vi den här diagonalen, det fattades en centimeter.
Aj, den sitter där. Ja, 1079 Raimo, nu har vi 1080. Så som vi hade på den sidan. Då är frågan, vad har vi på? Nu har vi 1079 här. Ja, men nu, vi har bara flyttat det. Släpp er tack där. Nu släppte du allt. Vänta då, så ska vi se vad vi har för någonting då. Så spänner vi lite. Jag skulle nästan påstå att jag har 79,5. Så har du låter den vara, så kollar vi den då om vi har 79,5. Ah, ja, jag är faktiskt, vi har samma mått nu. Sen om det ska vara 79,5, det vet jag inte. Du kan nog bara släppa då. Ja, då är det ett kryssmått. Vi har ett kryssmått. Då är det väl det här som jag är lite orolig över. Det är som vi... Ja, ni kan få vara med och titta här. Vi har ju rättat upp väggarna ner till. Men här uppe har vi fortfarande lite spaghetti. Men jag gissar på att vi fixar till det med hammarbandet. Eller vad tror du, Raimo? Ja, där syns det tydligt. Det är det mesta på mitten mellan fönstren. Ja, men då har vi börjat med att spika hammarbandet. Vi får lossa här på lite brädor här samtidigt. De här vindskydden jag har satt. Pang, och så bort med den. Och det bökigaste här, det är att räta upp väggen samtidigt. Vill du gå förbi mig? Nej. Vilken sida vill du vara på då? Den här. Den. Men jag tänker vi sätter den här. Här till att börja med då. Då har vi hammarbandet ska sitta kant i kant på den sidan. Och här ser vi då hur väggen har skevat iväg. De här blocken är ju inte skottraka. Eller är det det vi säger? Eller skottraka? Ja, det är det han säger till mig. Eller så. Ja. När han fick vara med på tv. Han säger inte så mycket längre. Här tycker jag att det ser bra ut ända fram till hit. Och inte där riktigt. Nej. Så va? Mm. Lite till. Där. Och de här spikas ju med fantastiska 2,0 gånger 5,0. 2 mm och 5 cm långa minidyckert där. Fantastiskt. Hade pappa sett det här så skulle han ju gråta. Alltså, vad är det för fel på fyrtum? Här har vi. Grejen är ju den att sen så kommer ju det längre, större, fetare skruvar genom alltihop när vi sätter takstolarna. Här får du en sån. Spikarna sen då, det är 20 cc ungefär.
Jag har ögonmåttet bara på ett ungefär. Det är ju väldigt bra höjd på byggställningen, Ulf, om du ser det här. Den kan vi lossa. Får du en sån och ha längre bort. Jag tror vi tar ner den här, Christian, om du tar emot den där nere. Så blir det bra med den. Så, då ska vi se. Här är ju problemet att vårat fina spännband vi hade. Jag tror vi kommer under. Tror du? Ja. Det här, det utgår vi ifrån. Vänta, jag knackar här så kommer den. Jo, och den här skarven också. Den måste ju vara minst 30 cm från ett väggblock. Eller från skarv på väggblocket. Och det har vi där. Och mitt ögonmått säger det i alla fall 40 cm drygt. Jag vet inte vad jag gör. Jag skruvar det i något. Flytta den lite dit, för du har en regel. Ja. Så blir det enklare. Ja, fast jag egentligen vill jag inte flytta på den här överhuvudtaget. För det är den här jag vill, den första där jag vill ha till. Den vill vi ha. Jag kan flytta det med händerna också. Ja. Vad fan har den? Ja, det är skarven. Det är ju inte så mycket som är jätterakt. Allting är lite skevt och vint i materialet som vi har fått, tycker jag. Speciellt när vi bar in lite virke här och la inne i garaget. Vi har ju bara sagt inne i garaget. Så såg vi på lite vindskivor och sånt att det var rätt krokigt. För att inte prata om hur krokig den här väggen är. Men jag tror att den har börjat rätta upp sig. Det är ju lite svårt att veta som amatör. Där fick jag en gammal krokig spik. Jag sparar min spik. Återanvända. Återbruk. Det är lite svårt som glad amatör att veta hur noggrann man ska vara. Medan en van snickare, det kanske är bara... Ja, det där blir skitbra. Eller också hade de sågat det totalt. Nej, men så där kan ni inte göra. Men det är i alla fall så här vi gör. Den där kan jag ta nu. Den kan du få ta nu, ja. Oj. Det var inte mitt fel att den blev krokig. Det är väldigt bra. Raimo tycker ser bra ut. Och ni som står från det hållet. Vad har ni för vinkel? Har ni sett någonting överhuvudtaget? Ja, det borde ni ha gjort. Var är väggen då? Där. Ja, men det ser väl nice ut. Ja. Det tycker jag väl. Ja, det var första brädan på hammarbandet då. Ja, men inte fast ännu helt och hållet. Nej, nej. Ja, de får hänga kvar ett tag till då. Har du sett vilken taktik jag börjat med nu då? 20 cm mellan spikarna fortfarande, men jag zigzackar dem lite. Ja, det är det. Där är det något stenhårt. Vad tror ni sen då? Ska vi köra den väggen eller den? För vi tar väl inte den kortsidan. Nej, först? Nej, det gör vi inte. Det tycker inte jag. Nej. Ja, men ni ser ju, det är bara bam, bam, bam. Men här är det inte så bra. Du lossade väl den tingen? Ja, precis. Vem gjorde det? Jag försökte spika. Ja, åh, grymt! Fan, det var bra ögonmått. Men det fuskar du? Nej. Nej, det var ögonmått.
Så! Men jag tror att ni har sett mig spika för ett tag här nu. Så jag bryter bara här så kör vi en ny vägg helt enkelt. Vad säger du Christian? Det är nästan två fullängdare här. Du måste ropa för mikrofonen här uppe. Är det två fullängdare här på denna? Nej, inte riktigt. Men klarar vi oss 30 cm där borta eller? Ja, det ser bra ut. Ja, perfekt. Ja, men ni ser ju hur roligt vi har det. Så det är ju bara att höra av sig och komma hit och spika råspont med mig. Det blir regn imorgon. Så tycker ni det ser jätteroligt ut så kommer ni hit och spikar. Då försöker vi med takstolar. Ja, det är nog enklare. Ja, jag måste alltid med så att man snabbt kan komma och spånga när man... Jag tror att du bara ställer dig på den sidan. Direkt. Ja. Ser du? Ja. Alltså jag är så jävligt att du bara ska gå rakt ut här och så vrida. Ja, nej, på ett sätt. Men... Ja, jag vet inte. Kommer du att ta i de här eller? De bredderna? Ja, jag tror att vi kan få över en del. Det enda är att vi behöver få ut en del så att vi har vikten på den här sidan. Ja, det är mycket viktigt. Nästa Raimo, jag tror att du skulle kunna börja. Spinner ni runt själva det där? Vad sa du? Det är ni som spinner. Ja, för du måste du dra. Ja. Det är nog bra om du får in ändan där. Nej, vad om du utman? Ska vi säga att de här går dit var? Långända. Och drar emot sig. Jag känner att jag hamnar i vägen. Ja, men jag tror du kan vara på det. Ja, men han måste upp på den här högen. Ja, men först måste vi få bort den förbi hörnet där. Ja, men vi kan ju få upp den där. Kom här. Ja, annars hamnar vikten utanför. Nu ska vi vilja välta upp den. Precis. Raimo ställer sig på höga. Och så står en där och så står jag här. Det blir mycket. Ska jag ta denna? Ja. Då tänker jag att vi försöker ställa den upp nu och sen så ska vi försöka jingla den lite ut sen. Ja. Ja. Ska vi ta den hela vägen ut nu? Okej. Okay. Ska jag komma och hjälpa dig där eller? Ja, det känns tryggare. Ja. Men du, har du spiken på dig fortfarande och hammare? Nej, hammare har jag inte. Nej. Men, vi kanske kan... Jag tänkte att vi skulle ha haft en stoppspik där bara. Ja. Ja, det går lika bra. Ja, så att det inte sticker iväg. Ja, precis. Över kanten. Ja, det blir bra. Det blir bra. Nej, det går inte. Ja, stopp där. Du ser, det är nog ganska bra. Ja, jag skulle vilja ha den ett par millimeter hitåt. Så är jag inte riktigt. Men nästan. Hade du tumstock?
Jag har tumstock. Du får mäta där, så ska jag mäta här. Går den ut eller? Ser inget här. Där kommer den. Backar du utan spiken? Sätter du den till eller? Ja, jag sätter den till. Oj, där tar vi den. Så långt ut som möjligt. Jag har spik här, så skit i den. Jaha, bra. Det tar vi dem som vi hade. Utkanten på slatta så blåser bättre igen. Den sitter skitbra som den gör. Det är hål i den ju. En trasig! Det är hål i den, den blåser rakt igenom den. Fan vad högt det blir. Ska man vara här uppe på sand? Ja. Då har jag svindel. Ja, jag är redan. Här uppe ska man vara. Ja. Ja, jag kommer inte gå längre dit. Jo då, det tror jag du kommer att göra. Ja. Då har vi en takstol på plats. Till slut. Jag hade räknat med att alla skulle varit på idag. Men hammarbandet tog lite längre tid än beräknat. Men vi har ju fått det rakt, vi har fått det kryssat och fint och vi har fått en taktrop på plats. Det gick ju faktiskt bättre än vad jag trodde, men jag vet inte hur vi ska få på nästa. Men vi får väl se, när jag får hjälp nästa gång så löser vi säkert det igen. Eller då. Ja. Beroende på hur kort den här videon blev så blir det kanske en egen del eller också så klipper vi in morgondagens arbete. Ha det gott, hej så länge!